Nu ska vi få träffa Nelly.com och Jarno Vanhatapio. Jag hoppas att jag sa namnet rätt. Jag har tränat länge. Jag läste en kort presentation av Jarno i Dagens Industri som jag tänkte jag skulle läsa medan du kommer upp. Allt började med att Jarno tröttnade på byggbranschen. Efter att ha surfat runt på näthandelssidor bestämde han sig för att testa att sälja underkläder under märket Nelly. För att ha råd med verksamheten jobbade han ett par år på en norsk oljeplattform. Vilken resa, hörru. Ja. Det var rätt naturligt, va? Ja. Vad ska jag annars göra? Liksom? Hur ska jag annars träffa tjejer? Ja, precis. Ja. Nej, men självklart, det förstod vi. Ni har ju verkligen bevisat att ni fokuserar på kunden. Hur gör ni för att hålla målbilden så klar? Det är ju det som är det svåra i en tillväxt. Det är, man spretar plötsligt. Man får bara liksom dra i handbromsen och bara stopp. Liksom, vad händer? Vi tappar liksom våra kärnvärden. Och så jag tog fram min affärsplan från 2004. Och den håller den faktiskt. Fantastiskt. Hur ser er verksamhet ut? Jag vet att du berättar för mig att ni har otroligt snabba beslutsprocesser. Hur lyckas ni med det? Höll jag på så här. Om jag skulle ge tre råd så är det liksom snabb i tanken och sen brutal i genomförandet. Brutalt alltså, ingen småtjafs. Om Ludvig tycker att man anställer en programmerare så ska man ha 10. Okay. Men sista är ju sina kärnvärden. Det är basic egentligen. Det är så att man glömmer av egentligen att det är, ska jag förklara, kunden bryr sig inte hur bra vi är internt. Det är egentligen bara hennes eller hans upplevelse som räknas. Jag menar, basic, sälja snygga kläder till bra priser och leverera snabbt och ge bra service. Det är inte svårare, men det är att i en tillväxt när du växer x antal 1000% och anställer löpande band och har problem höger vänster så kan man glömma av det faktiskt. Men jag gjorde så att jag tryckte upp 3 stora banderoller på kontoret med våra kärnvärden. Så de är jättestora, du kan liksom inte missa dem när du kommer in. Vad är det för kärnvärden? Det är för inköparna mest. Det är unikt, trendigt och rätt pris. Bra. Nu ska du prata lite grann om hur man ger kunden möjlighet att lätt hitta det de söker och sen ge så pass mycket information så att de faktiskt köper. Ja, jag ska berätta lite hur vi ser på e-handel. Ja, det blir bra. Varsågod. Grymt. Ja, ska vi se. Som sagt, bolaget grundades av mig 2003. I slutet av 2003 och aktiebolaget grundade vi i början av 2004. Jag sålde 90% av bolaget 2007 till MTG Online som då ägde CDON.com. Och nu i december noterades vi på börsen under CDON Group. Och ni vet nog lite om Nelly, jag ska bara dra lite snabbt. Vi har idag över 650 varumärken, kanske 660, kanske 670, jag vet faktiskt inte. Jag kollade någon vecka sedan. Vi har sista månaden hade vi över 4,5 miljoner träffar, 45 miljoner sidvisningar. Vi sysselsätter över 200 personer, 3 kontor. Vi är sån där snabbväxare. Vuxit 2075% sista 3 åren och haft lite växtverk kan man säga. Vi är ungefär 4-5 gånger så stora som vår närmsta nordiska konkurrent. Men det är inte det vi ska snacka om. Vi ska snacka om kundupplevelsen och hur vi ser på det. Och jag har faktiskt rätt mycket olika åsikter än vad branschen har. Har jag förstått nu. Jag har lyssnat på en del. Man kan faktiskt bli bäst på allt. Det är vår filosofi. Vi gör ingenting. För om vi startar ett nytt område så är det för att bli nummer 1. Och det handlar om den brutaliteten. När vi startar en avdelning eller ett område så handlar det om att genomföra det brutalt. Vi har egentligen många, snackar jag e-handel ABC. Vi snackar e-handel ABCDE. Och det här är egentligen, löper igenom alla våra bolag. Kunden kommer från vänster. Först skaffar vi kunden, sen kommer kunden till sajten. Sen går kunden in i affärssystemet, sen går kundens order packas.
Blir det problem så möts kunden av customer service. Och här tycker jag det skiljer sig lite vad vårat fokus på Nelly i alla fall är mot vad jag märker att många i branschen har. Dels kan man säga så här att alla områden ska vara sikta på att bli bäst i branschen. Vi levererar inom, jag tror det är 36 timmar i snitt. Vår kundtjänst hade rekord här i förrgår, tror jag. Vi hade 1800 ärenden och de svarade i snitt på 16 minuter. Och det är inte på telefon då, det är bara på mail. Jag vill vända upp och ner lite på det här. Att vart är det viktiga? Så som vi ser det på Nelly så är det här absolut viktigaste. För mig är det marketing och webbshoppen och conversion är det absolut viktigaste. Jag tror man glömmer av det ibland. Jag tror vi glömmer av att lyssna på kunden. Jag tror vi kommer in i massa grejer. Vi bara, ja, det ska vara det ena och det andra. Men vi glömmer oftast kärnidén, kärnvärdena vi har. Och det är egentligen för Nelly, det handlar om att erbjuda skitsnygga kläder till ett jättebra pris och leverera snabbt och ge en enormt utbud. Och man kan egentligen säga på stranden, ni vet ju, finns det så här muskulösa killar, tjejer. De är ju trevliga men de lyssnar inte särskilt mycket. Och så finns det de här blekfeta killarna som står i vassen. Nämner inga namn, men de lyssnar. Vilket skulle ni välja? De är charmiga, de är roliga också. Men tänk om man är både och. Tänk om man är vältränad och charmig och rolig och lyssnar framförallt. Det är ju självklart. Det är det ni ska göra när ni tänker e-handel. Ni behöver inte välja, ni kan vara snygg, charmig, rolig och lyssna. Det vi gör, det är också att allting handlar om brutalitet. Vi gör ingenting litet, utan ska man få mycket, ska man ha trafik ska man ha mycket av det. Vi gör massa olika grejer för att driva trafik. Vi har any given time har vi 100 aktiviteter igång i princip. Det jag ska snacka om lite idag, det är social shopping och virala grejer. Vi är inne på socialt beteende. Kan jag nämna ett exempel på en viral grej som vi gjorde som handlade om att lyssna på kunden och faktiskt är lite roligt så. Vi gjorde en sajt. Vi tänkte, men låt våra kunder designa vår bikini då. Nästa bikini vi tillverkar. Vi har ju egen tillverkning i Hongkong. Vi kan tillverka vilken bikini som helst. Ja, då låter vi dem göra det. Så vi utvecklade den här appen med ett Boråsföretag som heter Rekyl. Helt enkelt så gjorde det så att vi testade på tjejerna på kontoret. Vi testade på mina närmsta 30-40 tjejer om de tyckte det var roligt. Jag såg direkt att det här var något de tyckte om. Så när jag kom hem på kvällen, vi skulle lansera dagen efter. När jag kom hem på kvällen, då, jag jobbade lite längre än de andra. Så hade de här 40 tjejerna, deras bidrag hade blivit 1000. Så det som hände var att vi på 30 dagar fick 123 000 designade bikinis. Vi drev 1,8 miljoner klick till sajten. Det kan inte ens jag köpa i svensk tv i princip. Vi hade 57 000 sidor som Google indexerar på en månad som länkar in till tävlingen. Kostnaden var 85 000. Min return of invest var något större. Nej, men det var liksom lite sådana grejer. Låt kunderna var med. Här, om vi snackar konvertering, jag går inte ut med vår conversion rate uppenbarligen, men vi gör massa grejer för att öka vår conversion rate. Vi hänger på stranden och snackar med tjejer. Vi ger bättre priser, större lager. Ja, allt ni ser där gör vi. Det är en ständig förbättringsgrej. Men den grejen där, ta bort farhågor, tänker man. 2011 finns det farhågor kvar. Det här gjorde vi för sig den här undersökningen för 2 år sedan. Vad fanns det för farhågor när man ska köpa kläder på nätet? Det var egentligen 2 alternativ som stod för 80%. Vi blev helt chockade. 80% stod 2 alternativ för. Tänkte vi, om vi får bukt på de här två så kommer min lycka vara gjord. Liksom. Ching ching.
Men så började vi kolla på det. Näst största anledningen, 35%, svarar de: jag vet inte om plagget kommer passa mig storleksmässigt. Det är ju när jag började sälja kläder på nätet eller från min lägenhet där, underkläder. Underkläder började jag med, det var lite mer mindre storleks jobbigt då. Men just kläder är ju alltid varit där. Hur ska man veta att det passar? Så vi gjorde så här helt enkelt. 10 dagar efter att du har shoppat på Nellys får du ett mail. Du klickar på en länk. Du kommer till en sida där du ser ditt senaste inköp uppradat. Så. Och så får du svara på en enkel fråga. Tyckte du den var liten i storleken? Tyckte du den var normal i storleken? Eller tyckte du att den var stor i storleken? Och samtidigt får du skriva en liten kommentar om det. För det har ju visat sig att kunder litar ju mest på andra kunder. Det vet ju ni säkert sen innan. Om någon reklamguru sagt till er. Men det stämmer. Men vi gjorde att den info gick direkt ut i shoppen då. Vi tänkte att ja, men låt kunderna lära andra kunderna vad är stort och vad är litet. Så vi har fått 105 000 recensioner här sedan november 2009. Vi ligger idag runt 400-500 nya recensioner varje dag. Tänk till den infon som finns att hämta där, för din granne hjälper dig. Vi verkligen formulerar det. Hjälp någon annan hitta rätt storlek så hjälper de dig i princip. Och där ser ni stapeln också. Man kan se 40% tyckte att den var normal i storleken. Nej, det var nästan 70-80 där. Så det är lätt. Ligger man mellan två storlekar och du ser att det är några som tyckte att den var lite stor i storleken. Ja, ligger man mellan två storlekar så kanske man tar den mindre då. Så det är någonting som vi lyssnar på direkt. Den andra farhågan som våra kunder hade. Det var att jag får inte känsla för plagget. Det var den högsta anledningen. Jag tänkte, det kan inte vara så svårt. Vad vi gjorde var vi började fota högupplöst. Man zoomar in i tyget. Är man tillräckligt nära ett tyg som gör min kavaj så kan jag nästan känna på det, eller hur? Vi fotar allt högupplöst. Som tur är så har vi har 4 heltidsfotografer, 3 egna studios, så att vi är lite bortskämda med det här just nu. Och bilder, många bilder. Video catwalk. Vi börjar med en vinkel, tänkte varför kan vi inte ha 2? Vi kanske ska ha 3. Nej, nu har vi 2 i alla fall. Och möjlighet att rotera skor. Så jag kan bara visa här hur det kan se ut. Får ni säga om ni tyckte att det var... Här har vi Victoria, jättetrevlig tjej. Träffar jag inte på stranden. Nu är det musik också egentligen, men nu hörs inte det. Nu laggar det lite här, men man ser ju, det hänger ju lite. Man får lite mer känsla, eller rätt mycket mer känsla. Ja, det var inte så svårt. Så gjorde vi det. Snurra skon i 360 grader. Det gjorde vi också. Kan man ju faktiskt se hur den ser ut. Och allting är högupplöst. Så egentligen tyckte jag fan, okej. Så vi tog egentligen de 2 farhågorna de hade, tog vi och löste vi bäst vi kan och vi jobbar med det än. Och det var 80% av deras farhågor. Som ni vet så är ju ökad conversion rate något bra för en e-handelsbutik. För er som inte vet det. Så att det har varit otroligt viktigt för oss. Så det gjorde vi. Jag vet att ni vill kolla lite egentligen hur det handlar om hur folk rör sig på vår sajt. Jag ska faktiskt ge er en inblick i den här sajten. Ska vi se den här nya. Här har vi just nuvarande framsidan. Visst fraktfritt. Kan jag passa på att handla.
vi se. Jag har så svårt efternamn så jag kan knappt stava till det själv. Jag har fått ett lösenord av en programmerare, ser jag. Det var lite halvsnuskigt. Så. Ska vi börja kolla på vår startsida? Vi har spelat in sista 10 timmarna, tror jag. Vi har haft 50 000 klick. Har vi spelat in här. Vad gör folk? Det är första gången jag visar det. Det är första gången någon ser hur Nellys kunde reagera på sajten. Se vart de håller sig. Vi ser. Stänger vi ner den. Ja. Det är det klassiska beteendet. Tjejer, de är överallt. Inte längre ner på sajten dock, ser jag. Det är klassiskt. Oftast våra tjejer faktiskt, de går rakt på sak. Och det är till produkterna. Vi har lite roliga finesser. Vi har öppnat här, shoppa trenden, shoppa hela looken och det. Det tar sig, men det är inte där den stora ching-ching-effekten finns. Ska vi kolla på vad de, när de kommer in till festklänningar? Det här är helt purfärskt alltså. Den här är dock på mätt bara på 2 timmar, på runt 10 000 klick. Ska vi se vart de håller hus. Här är lite intressant grej. Det här är nytt för oss. Vi har ju börjat nya sajter kan man sortera på färger. Jag tänkte att det måste vara jättegott att sortera på vita skjortor när jag ska... Ja, kanske gröna skjortor. Tänkte vi, det här måste ju folk uppskatta. Det fanns ingen undersökning. Och så att, jag tror det är rätt logiska grejer som man ska göra. Och det visar sig att ja, det är den mest använda funktionen. Den har vi här ute. Den knappen där man ska se allt på en gång. Det är också typiskt tjejbeteende. Den hugger de på direkt. Inget ont om tjejer. Uppenbarligen lever jag på det. Så kollar vi den viktigaste sidan för oss då, är produktsidan. Här ser ni, här är vår catwalk. Den får rätt mycket klick alltså. Jättemycket klick får den. Jag vet inte hur mycket gigabyte eller terabyte vi streamar, men det är mycket. Och här, alla 4 bilder används lika mycket. Hade vi haft en 5:e bild så hade den använts med. 6:e, ja, vet inte. Recensioner används mycket. Här nere, ni ser den knappen där man kollar vad andra skriver om det. Size guide används mycket. Kollar vi konfettin där. Så, där. Ja. Mycket sådana röda prickar på den gula knappen vill vi ha. Lägg i shopping bag. Så. Ja, det är lite så hur vi ser på e-handel, att det är verkligen, men i grund och botten så skulle jag nog säga fokuset, se till att ni har en bra produkt innan ni börjar med finliret, för det är där matchen av. Vi kan göra hur snygg hemsida som helst, men det är lite skit in skit ut principen. Lyckas vi inte med våra inköp så spelar det ingen roll, men gör vi fantastiska inköp eller fantastiska dealar, det är där vi avgör matchen. Så det utgår alltid från produkten, men sen ska ni, i motsats från Ludvig, säga att man kan faktiskt bli bäst på allt. Man kan ha den bästa sajten, man kan ha den bästa kundtjänsten, man kan ha det bästa allt liksom. Och det är där vi sitter på. Och förresten, vi är också Klarnas första kund kan jag säga. Ja, ska vi ta den historien någon annan dag kanske? Ja, jag tror vi inte hinner med den ändå. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag bollar in dig, Magnus, på en gång. Ja, jag var ju lite intresserad. Jag har varit inne och tittat på den nya sajten som ni har lanserat.
Och det första som slog mig var att i den gamla versionen så hade ni betalningsalternativen först och sen så fick man fylla i uppgifterna och registrera sig. Idag när ni har vänt på det så ni har registreringen och uppgifterna först och betalningsalternativen sist. Är det på grund av att det konverterar bättre eller har det bara blivit så? Det ska jag nog inte gå in på hur det konverterar. Det är lite hemligt kanske. Jag visste att frågan skulle komma. Jag har aldrig hört den någon annanstans än här. Nej, vi tänkte så här. Om det blir fel så blir det fel bara på ett ställe. För genom att du har registrerat det innan, först sker registreringen, gör du bort det där, då behöver du inte tänka, gjorde jag bort mig på betalningsalternativet eller registreringen? Ja, men fixa bort registreringen först. Sen när du kommer till betalningsalternativen och det blir fel, vilket det, som ni vet blir rätt ofta med konsumenter, då är ju felsökningen lite enklare i och med att man har bara ett ställe att felsöka på. En annan intressant fråga när det gäller kundtjänst har vi pratat mycket om tidigare. Ni har ju inte telefonkundtjänst som du nämnde. Varför har ni inte det? Jag tror så här, en telefonkundtjänst, när den är bra så är den överlägsen. Men det är sällan den är bra, eller hur? Jag frågar inte mig. Klarna. Jag trodde du skulle göra reklam för oss. Jag tycker det är fantastiskt. Men vi tänker så här att faktiskt att hålla en perfekt kundtjänst på telefon är otroligt svårt. Jag tror inte, vi har inte riktigt många företag där de bara lyfter upp luren. Hej Arno, hur går det liksom? Jag ser din köphistorik här. Och det som är att svarar man tillräckligt snabbt på det, vi ligger i snitt på 16 minuter under, jag tror det är fram till klockan 10 på kvällen. Och fördelen är också att det räcker inte ofta med ett samtal. Ringer du ett telefonsamtal och säger, men nu hade jag strul här, så ja visst, vi löser det till dig. Men det är inte alltid det löser sig, eller hur? Då får man ringa upp och dra sin livshistoria igen. Hur man inte fick sin balklänning. Och då är det bättre att man fortsätter på den tråden man har på nätet. I sin mailkonversation. Plockar man upp den och den går också i en sån liten gräddfil till den personen som första gången svarar på det. Svarar inte hon på kundtjänsten, hon kanske inte jobbar, då går det inte någon annan. Så att, men det finns ingen egentligen. Vi har så här nöjd kundhetsindex som vi mäter och alla de här rekosajterna och alla det här. Och så länge vi går uppåt i de sammanhangen, men vi har absolut inte sagt nej, bu eller bä till något annat. Så vi kör på. Se vad som händer. Fredrik, någon fråga hos dig? Ja, man såg ju på den här tillväxtkurvan att det hände ganska dramatiska saker efter MTG kom in i bilden. Vad är de största skillnaderna på Nelly och på hur ni jobbar före och efter MTG? Jag hade ett annat cashflow-system på den tiden. Jag samlade räkningar på hög så skrev jag ett nytt förfallodatum på dem. Princip är det så. Ska du bli störst så måste du ha lite kassaflöde bakom dig. Det betyder inte att vi behöver visa röda siffror, det har vi nästan i princip aldrig gjort. Men det är lite den och sen att jag kunde fokusera. Som egenföretagare står du på gasen och bromsen samtidigt. I princip var det så här att jag importerade från USA och ju bättre det gick för mig, desto sämre gick det likviditetsmässigt. Jag var inte särskilt förtrodd i USA på den tiden. Så att jag fick... det hjälpte med MTG, absolut. Mm. Tack så jättemycket, Jarno, för att du kom och visade så mycket intressant information. Tack så mycket. En stor applåd för Jarno.